Nu då, här finns möjligheten för Håkansson och bollen går i mål. Trelleborg är tillbaka i den här matchen. Det är en skarp som letar sig fram till Mattias Håkansson som lyckas tunnla Filip Eriksson. En femte förlust. Och man har också sen tänkt tillbaka flyttat upp Isak Jönsson som man brukar se när lag ligger under och en tung spelare som är stark i luften. Och sedan återigen Håkansson är mål! Det blir succé för Trelleborg också med spelare in på plan som byts in. Mattias Håkansson kommer från bänken och nätar till 1-1. Och som du var inne på, Isak Jönsson så stark i luften. Nej, han är inte mycket mer än att säga det. Han har varit stark matchen igenom defensivt i de här fasta situationerna och allting. Men han är också... Det är mål för det. Kristensen som klarar när Reynoldsson kommer fri. Och vilket läge de får där, Brage. Engdahl! Oj, oj, oj! Mattias Håkansson kan avgöra matchen. Mattias Håkansson gör sitt första mål för säsongen. Tänk vad lite det som skiljer åt. Brage hade friläge alldeles nyss. Och istället så är det Trelleborg som avgör matchen. Adrian Engdahl har lyckats. Ja, när Axel Björnström är uppe på en offensiv rädd så kommer det öppnas upp ytor här. Västerlund och här då Trelleborg i mål! Och det är väl Håkansson som sätter dit den. Håkansson som ju står för mycket i detta Trelleborg. Och han som var tänkt att bytas ut. Vi får se hur det blir med det. Safiu står och väntar på att det blir inbytt. Men ni hör innan Daniel Bäckström. Gå Acke, kliv upp i offensiven och sätt press i den här situationen. Och då blir det helt, helt fritt. När. Förlängs framåt Johansson. Oskar Johansson har Håkansson i mitten. Och där är 1-0 för Trelleborg. Mattias Håkansson stöter dit ledningsmålet. Kommer vi att kvickt anfall. Och Mattias Håkansson, han gjorde 2 mål i Superettan den här säsongen. Dels i premiären och sen i sista omgången, båda gångerna. Birkic försöker ta sig loss där mot Svedberg. Svedberg ropar efter hans, det är ingen signal eller aktion för det. Här kommer en bra boll ifrån Söderqvist. Fram här nu till Håkansson! Mattias Håkansson! Gör mål mot Halmstad också i den här matchen. Ja, fin boll ifrån Söderqvist. Bra löpning ifrån Håkansson. Fin mottagning och ett kontrollerat avslut. Ja, gjorde segerbålet i premiären. För snart 6 månader sedan. Annan Jönsson här, Isak. Det var mycket folk framåt här i Trelleborg. Han ligger mot Kamara Jönsson. Ja, oh, det är farligt där borta. Den bröstats i mål. Och Mattias Håkansson och Trelleborg tar ledningen här i den 74:e minuten.
Ja, kommer efter passning ifrån den precis inbytte Salif Kamara Jönsson. Som är stark här. Och det är en smart nickpassning över mot den bortre stolpen och där finns han. Mattias Håkansson och bröstar inne från nära håll. Almebäck får lite press ifrån Håkansson. Ario Fjär för andra gången då. Där sitter ett år för Trelleborg efter nytt slarv i backlinjen. Ifrån... som bara startar sin femte match för säsongen. Här kommer Håkansson runt. Inlägget är bra och det är en nick från Mohamed Said. Han har en poäng bakom. Men Trelleborg har ju en match mer spelad än hemmalaget här. Håkansson. Birkic fram mot Håkansson. Insnett inåt och där finns Söderqvist, men har också 10 nära sig. Almebäck får lite press ifrån Håkansson. Ario Fjär för andra gången då. Där sitter ett år för Trelleborg efter nytt slarv i backlinjen. Läge för Trelleborg, 11 mot 10. Erik Andersson. De fyller på väldigt hårt där in i mitten och det är Safio som får... Mycket underhållande som sagt och... ett Trelleborg som ja, gör så här gång efter annan. Och vad är det nu då? Är det rött på det där? Bara i matchen utan genom åren. Det är just han som lägger fram mot Safio och Kamara Jönsson som tar sig in för skott och i stolpen. Returen rensas undan. Johan Blomberg tar snabbt inkastet. Mattias Håkansson. Trelleborg ökar trycket nu mot tempot. Västerlund.